då är jag precis nyvaken. Jag sover fortfarande. Och jag tänkte att vi skulle gå och titta på den här lilla ön en sväng. När vi gör frukost och sådär. Fantastiskt fint här ute. Ganska lugnt på sjön. Har dimma idag. Väldigt vackert. Och idag hoppas jag ju på att månen försvinner, för idag ska det bli fullmåne. Man kan väl alltid hoppas. Lite stekfläsk, extra bacon kanske man ska kalla det. Äggröra och bacon, eller äggröra och fläsk snarare. Ja, vi har inte haft det sämre. Nej.
Det måste gå i skvar på den. Nu är det i alla fall den måste. Den var mycket innan. Jag kan få det här lite mer. Ja, det här är jättebra. Det har blivit... Sitta. Bra. Kolla du så det inte rinner in liksom på din hängmatta någonstans. Ja. Tror du inte det? Det brukar vara rätt bra. Men det här tror jag är bra att det inte är spänt. Jag tror inte det. Ja, nu kommer ju regnet igen. Så nu får vi väl krypa in. Säkra våra tarpa lite så vi ser att det inte läcker in. Det är ju en del hål i Lias tarp. Försöka hålla elden med liv så gott det går. Och sen är det väl bara att slappna av. Ja. Fördelen med regn är att man samlar regnvatten. Det här är 10 minuter kanske. Skål. Ofräsch. Det är ju där det inte är. Det är fräscht. Nej. Det ser ut som... Perfekt. Perfekt. Lea har ju som sagt en, jag tror att hennes hängmatta heter DD Hammock Expedition kanske. Kanske. Vi har haft den här i ganska många år, så man ser så här lagad nu. Den är ju dubbla lager i, för man ska ha ett liggande lag eller någonting emellan. Och det understa lager kom åt en pinne och sprack. Men då har vi lagat den, min fru hjälpte mig, med vanliga zigzagstygn. Ser ut att hålla bra. Det är ju inte mycket vikt i en sån här liten spralljök. Sitter du skönt? Ja. Skaplig utsikt från hotellrummet. Mm. Och vintersäck för jag fryser. Vintersäck ska det vara. Och fox. Vem är det som dyker upp här egentligen? Är det Katterna Joe som kommer? Where did he come from? Where did he go? Where did he come from? Katterna Joe! Välkommen till läget! Tack så mycket! Tack. Som vi brukar säga, ship a hike! Ska vi ta och gå en sväng och se vad Katterna Joe hittar på. Han är ju lite älgest. Det kan vara så att han väljer att sova under en sten eller i vattnet eller på en svan eller något. Det vet man aldrig. Jaha, Katterna Joe. Where did you go? Ah, jag får den här jävla pressen. Får du till något? Vadå? Får du till något? Ja, jag får den här pressen. Ja. Vad har du för plan? Ah.
Ligga på marken? Nej, jag får ligga under den. I hammocken? Ja. Ja. Spännande. Fin utsikt har du. Ja. Jag vågar inte chansa på att det skulle regna jättemycket. Vi ser här. En typ av campinglampa. Jätteprisvärd. Är det Duckware eller Exped eller... Ja, det är Wish, ja. China, men... Ja. Det saknas ju något som jag hade hemma. Ja, men damer och herrar, det här vi ser här, det är en uppvisning av vad som händer när man inte investerar i bra grejer från början, utan köper på sig. Man har lite... Jag vet inte vad det där, en snöre som man binder djursteken med. Och sen har man en biltema-presenning. Och sen under det har man en Wish-tarp kanske. Nej. Under det har man en, XXL kan det vara också. Har man en XXL hängmatta. Och just nu så är irritationen på gång här, känner jag. Cat Night Joe håller på att tappa möret. Nej, det här blir det. Så, lite spännband. Ja, spännande att se vad det blir. Det är alltid en upplevelse. Det är bara... Vi kommer nu i ren dokumentationssyfte följa det här projektet till slutet. Vad har du tänkt här nu då, Matte? Nej, en grankotte kan man reparera med. Ja. Så är det bra att ha snöre. Och ni kan få oss med tigare. Tänk, nu förstår jag inte vad du tänkte göra. Ja, så det gör som att du får en ny knytpunkt. Ja, en ny fästpunkt, ja. Du hade förmodligen tänkt göra en strid snara först för att tänka jobba så här lite grann, eller? Nej, jag gör en vanlig. Jag gör en vanlig sån. Just det. Kolla, man ser ju att han har gjort det. Kolla hemma. Kolla hemma. Jag har gjort en hitch point som vi säger. Ja, det är bra. Åtta dagar kommer jag bada i Medelhavet. Jag kommer inte göra så där då. Det kommer vara varmt. Nu har vi varit här i snart ett dygn och det har regnat sedan 10-11 i natt någonting utan uppehåll. Lite lugnare just nu, annars hade det varit hellregn. Planen var ju att vi skulle komma ut med kanoten och fiska och kanske byta läger, men vi gör inte det. Ser ingen nytta med att blöta ner oss och utrustningen, utan vi är kvar här där vi har det torrt och bra. Får se om det blir lite fiske senare från klippan om regnet lättar, annars så, ja, det är bara att andas ut och koppla av. Ingen stress. Jag sa honom som en stock i min hängmatta. Jaså. Det är så lätt. Har du med en bok? Det är rätt så mysigt här. Du lyssnar på en bok? Ja, lyssnar jag. Det är supermysigt. Vildrängs nya. Ja, den är bra. Kungsjakt. Kungsjakt där. Mysigt, ja. Mm. Ja, det är bra. Skitjävligt. Här ligger du tryggt i natt. Ja, oj.
Men de studsar runt liksom. Som sagt, det är inte alltid man får fisk. Och det är därför det kallas fiske och inte slakt. Och sen hoppar de en massa småfiskar. Vi får se om det är något som jagar på dem. Men det börjar bli en ganska fin kväll. Det har slutat regna. Vinden håller sig stilla. Så vi ska väl runda av här och sen åka hem och göra en brasa. Hoppas att det klarnar upp ännu mer, för det ska vara fullmåne ikväll och inte nog med det, det ska vara någon form av blå måne. Och den kommer vi inte se då när himlen är så här molnig. Vi får se. Testar ett säkert kort. Här är en MEPS-spinnare. Det kan funka bra. Nu börjar det såklart regna igen, men det bryr sig. Det är ju nästan som man har längtat efter det här dåliga vädret. I sommaren har det varit 35-38 grader tror jag som mest. Det här är ju egentligen mycket bättre ut väder att vara ute i. Vår utrustning, så vi vet att vi klarar oss. Jag ser att de här inte så jättelångt hemma, men det skulle bli för jäkligt. Kanske tar en timme och paddla eller en och en halv. Om det blåser. Och just nu är det dessutom övervind om vi skulle hem, så det är inga problem. Det har hon faktiskt. Det är småfuktigt allting. Att det var så sån. Det. Lägg inte på mig. Allt är lite blött. Så vi körde då gröna vägen, man skrapat så här. Vad gjorde jag nu? Ja, jag såg det. Tycker jag. Det är ett trevligt sätt att göra det. Ja. Istället för bara jag plocka in här. Det är något år som jag har ligger jättetorrt hemma. Ja, det blir inte så mycket filmat ikväll och det är för att det vräker ner. Men vi grillar ändå och lirar efter kolbulle. Eller hur, Lea? Var det gott? Ja. Matte, då blir det någon köttbit? Jajamän. Gott. Som sagt, det blir inte så mycket filmat och det är på grund av regnet, men sånt är livet. Mm. Vad ska vi äta? Jag har givet. Nu är klockan 9:30. Det ösregnar fortfarande ner och det skulle bli ännu värre natt. Härligt. Äntligen ingen eldfara. För oss återstår bara att borsta tänderna och krypa ner i hammocken
torra och varma. Vi ses i hammocken. Nu är det jobbigaste avklarat. Man har fått av sig alla blöta kläder och lyckats åla sig ner i en sovsäck som alltid är lite för liten. Så är det egentligen bara att andas ut och lyssna på regnet som ökar lite grann för varje minut, känns det som. Man har lovat någon form av regnstorm i natt. Än så länge har vi ingen blåst, men det regnar ju som ni hör en hel del. Så det är egentligen bara att bita ihop och njuta av natten och så ses vi imorgon. God natt! Jag har ett eld. Good, good. Ja, då är det söndag morgon och slutet för våran del. Allting är blött idag. Det har regnat hela natten. Vi har klarat oss skapligt under tarparna i och för sig. Men lite blöt hemma. Idag återstår inte mycket mer än att packa ihop. Jag håller på att käka frukost nu och ta en kopp kaffe. Och sen paddla den långa vägen hem. Så får se om det blir något mer filmat. Om inte annat så tackar vi för att ni har tittat på det här då. Och hoppas ni fick ut någonting av det. Glöm inte att gilla, dela, prenumerera. Kommentera givetvis. Tack för den här gången. Tack, tack. Hej, hej. Hej då. Allting är ju ändå blött och vi kommer bara hänga upp och torka. Så därför mosar vi ner allting på smidigast möjliga sätt bara. Så löser vi det när vi kommer hem. Dags att bryta läger. Jajamän, då pallar vi in. Jag är dålig på sjömil, men det är någon 4,5-5 kilometer nästa år. Ja, nu ska vi ju hem i tjej med 4,5 kilometer till parkeringen kan det vara. Ja, okej. Var försiktig, Matte. Eller var försiktig, Cat Night Joe. På bra, Mattis. Räcker det? Ja, det räcker. Vi har släckt elden givetvis. Även om det är dåligt väder så tar man hand om elden när man åker. Lägerplatsen har vi gjort ordning så gott vi har kunnat. Det här är ju en välanvänd lägerplats. Den blir lite sliten på sån här och det är inte mycket vi kan göra åt det. Men vi har städat bort allt skräp givetvis. Och sparat ved som blev över till den som kommer näst. Hej då! Nu är vi nästan framme vid kanoterna och då är den här resan officiellt över. Det var kul att du ville hänga med i regn i lämnet. Så
Den här resan skapar minnen för livet tror jag för alla. Vad tycker du det? Ja. Gilla, dela, prenumerera och allt det roliga. Och häng med på nästa resa. Då ska vi ut och på en 2 dagars vandring eller 2 nätters vandring i ett vargrevir i norra Östergötland. Så häng med då. Tack för att du kollade. Jag tänkte att jag skulle visa den mindre romantiska sidan av utelivet. Allting är dyngsurt. Glöm inte att hänga upp grejerna när den kommer hem för att det kommer mögla på en dag och så är det förstört. Men det hör till. Tack för att ni hängde med. Hej då!